Hej, jag heter Emma. Den här gråbacken är till för våra vattenflaskor. Vi blir sponsrade av Tupperware i Kanton. Så alla fick varsin sån här liten Tupperware-mugg. Tycker det är lite 50-talsmodell kanske med de här flärparna. Så lite husmorsaktiskt kanske. Så jag tror kanske en av anledningarna till att vi inte har haft så mycket problem med magen den här resan. Den klassiska angöringen av Shanghai och dess flod är att man kommer utifrån det kristallklara vattnet, så blir det lite gulare, då svänger man vänster, och sen för varje biflod man passerar så blir det lite mörkare, och för varje mörkare nyans så svänger man vänster, och när vattnet är svart då är man i Shanghai. Så är det. Ska ju hela riggen märkas upp. Det är ungefär 40 ton riggdelar som ska plockas isär här nu när vi kommer till Shanghai. Kul här i Kina, det är så mycket sjöfart. Det var länge sedan vi hade sjöfart på det här viset i Sverige, känns det som. Eller i alla fall i Göteborg, där jag kommer ifrån, där är det bara få och tråkiga båtar. Här är det ett gytter av alla möjliga konstiga flytetyg. Väldigt skojigt. Här på Stormärsen är ju det mesta redan uppmärkt. Så vi får väl fortsätta upp till Bramsalningen. Ska vi märka stor märs dag segel fall övre block. Var det uppmärkt? Vi ska ta in skotornet mot vantet och vi ska ta ner seglet, så vi börjar med att fästa skotornet i vantet. Och då ska jag överhålla gåringarna så att vi kan skota hem lite, så vi kommer närmare så kan vi fästa. Så det är det jag får göra. Det bästa med att segla Ostindiefararen, det är att njuta av att segla frisk vind och frisk luft och goda vännerslag.